Hej och välkommen till Hotspot! Dagens titel är Landet som glömde Gud, hur Sverige blev världens mest sekulariserade land. Sverige har gått från att vara ett solit Lutherskt land till att bli ett i stort sett socialdemokratisk sekulär stat. Med sekularismen har vi också blivit individualistiska. Vi har gjort en resa från ett homogent folk med starka familjeband till att bli världens mest individualistiska och samt ensammaste folk om man ser till World Values Survey och andel ensamhushåll per capita. Dagens gäst Per-Evert har nyligen doktorerat på just detta ämne och hur i synnerhet det socialdemokratiska partiet har varit den pådrivande kraften bakom avkristningen av Sverige. Välkommen att lyssna på vårt intressanta samtal om hans doktorsavhandling. Hej och välkommen till Hotspot, Per-Evert. Ja, men jag tackar så mycket. Och du brukar sitta i min stol ibland. Ja, vi brukar avlösa varandra mm. ibland, så att det här känns ju väldigt skönt faktiskt. Mm. Precis. Jag vet inte om du kan koppla av eller inte, men, jo, men det är jag, jag kommer föra samtalet i alla fall. Precis, nu kan jag ju bara svara på frågor ja. och så måste du försöka hålla ihop det hela. Precis. Jag har intervjuat dig förut och då intervjuade jag dig när du var doktorand. Mm. Du har hållit på i sju år och skrivit en mm. doktorsavhandling. ”Hur Sverige blev världens mest sekulariserade och individualistiska land”. Precis. Och du har precis doktorerat nu. Ja, när vi spelar in det här, då är vi tre dagar mm. efter. Så nu är du doktor. Ja, mm. det är lite så här, om, om mental omvandlingsprocess i huvudet att försöka tänka sig det. Just det. Och din doktorsavhandling har också blivit en populär bok. Just det. –”Landet ja. som glömde Gud”. Jag hade ju tiden här när jag väntade på olika akademiska processer och hinna skriva den svenska versionen för den mer allmänna marknaden. – Var beställer man den någonstans? Ja, – Den beställer man ju överallt där det finns, går att köpa böcker. – helt enkelt. Ja. Mm. Jättebra. Okej, okay. hur kom det sig att du valde det här ämnet? Att studera hur Sverige blev världens mest sekulariserade och individualistiska land? Ja, och men vad lockade dig? Frågan ger ju svaret. Mm. Sverige är ett mycket speciellt land historiskt och internationellt. Och eftersom Sverige är så speciellt värderingsmässigt, då borde det vara av intresse att undersöka hur gick det här till? Blev det bara så helt av sig självt? Och vem har gjort det tidigare? Ja, alltså det finns ju enskilda studier som har undersökt enskilda delar i Sveriges identitet, sekulariserad identitet och individualistiska kultur. Och det finns också studier gjorda på, på enskilda delar i processen fram till. Men det är ingen som har gjort ett, det här övergripande, studien som jag har gjort av hur ser hela det politiska mönstret ut under 1900-talet? Vilka individer, vilka personer, vilka partier, vilka ideologiska krafter är det som har dragit oss hit? Eller har det bara blivit så helt av sig självt? Mm, just det. Och din bok här då, Landet som glömde Gud, hur kom det att du valde just den titeln och det här omslaget? Det säger någonting om generationer och sen är riksdagen och så den gobeläng som är riksdagen. Kan mm. du förklara mm. varför just Bågtiteln var det här? undrar jag om inte jag kom på själv. Det brukar vara min fru som kommer på alla bra mm. förslag annars. Men just den så tycker jag fångar, det finns ju det andra, andra uttrycket om, om att Gud skulle ha glömt någonting, men, men det kan ju vara så att ett folk glömmer Gud mm. och i så fall finns det en medveten strävan att få folket att, sådär, att glömma ja. Gud och glömma sin bakgrund. Ja. Mm. Sen Själva bakgrunden till bilden är ju att det här är ju Sveriges altartavla, mm. det sekulära Sveriges altartavla. Det är Sverige, centrum i Sveriges politiska landskap. Och det är eh, lin från alla Sveriges landskap, sammanvävda i 200 nyanser av grått. Det är öar i ett hav. Det finns inget liv någonstans. Uh, och då har jag velat sätta den här äldre mannen och den lilla flickan att på något vis bli våra representanter och fundera. Hur blev det här egentligen? Är vi helt nöjda med det som blev och varför blev det så här? Och vart vill vi gå sen? Mm. Just det. Uh, du har ju hållit på med det här i sju år, uh, det här projektet. Mm. Och många kan uppfatta att hela det svenska samhället det är ju marinerat i socialdemokratiskt mm. tänkande och det finns systemtänk. Nu går du in här och på något sätt ska lägga ut att Socialdemokraterna varit med i det här processen. Det är en del av ditt resultat, vad jag förstår. Ja, det är ju inte kontroversiellt Nej. alls, utan det är socialdemokratin som har format Sverige som kraftigaste politiska kraft. Det är ju ingen tvekan om det. Har du, har du upplevt något motstånd mot det här ämnet? Man märker ju i, i den akademiska världen, i, i de liksom sfärer där jag har varit och lagt fram texter, både under processen och under själva disputationen, att detta är ett mycket kontroversiellt ämne. Jag har ju varit noga med att förklara att jag har ingen moralisk ambition så att säga i själva bokstudien eller själva den akademiska studien, utan den går ut på att undersöka vad säger källmaterialet? Vilka värderingar har förkunnats i Sverige? och sen lämnar jag till allmänheten, både till politiken och till kyrkan och till andra instanser i samhället att reflektera över, tycker vi att det här är bra? Men det är inte min uppgift som forskare, utan det är bara att ta fram det och lyfta det. Men bara att göra det inser jag är väldigt kontroversiellt. Och När du säger kontroversiellt, då menar du att man inte varit så glad på det här, eller menar du att man är nyfiken? Eller att man Nej, att det... det borde man vara nyfiken ja. på, därför, just därför att Sverige är ett så speciellt land internationellt. Och då borde det vara akademiskt intressant att bara lyfta upp allting här, brottas med det, undersöka eh, alla de här värderingarna och, och bakgrunden till dem. Men, men snarare tycker jag nog att, att reaktionen ofta varit motsatsen. att... Vad, irriterande, du måste ha någon dold agenda med att göra det här. Mm. Och det är klart, alla har ju en, en önskan, någonting man vill avslöja och uppenbara när man gör en studie och det har jag också haft. Därför jag tror att det är viktigt att utvärdera. Mm. Och vad är dina slutsatser då? Vi, vi, har, vi, har, vi har ju redan haft ett program mm. eh, kring det här, eh, men om du liksom gör en liten recap, vad, vad har du kommit fram till? Vi kan ta den, den snabbaste möjliga mm. slutsatsen. <coughs> Förlåt det är att om vi ställer frågan, fanns det en medveten politisk strävan att dra Sverige i sekulär och individualistisk riktning? Och svaret på den frågan är ja. Och det, det utökade svaret på ja-svaret är att det skedde med socialistiska idéer, men det skedde också med radikala idéer från liberalismen. Just det. det är liksom sammanfattningen ja. av studien. Kan man ja. säga. Och, och när började då Socialdemokraterna medvetet försöka minska kyrkans makt eller påverka kyrkan att bli mer avkristnad, om man nu får använda det uttrycket? Det, det är ju en lätt fråga. På ett sätt så är det eh, långfredagen på gudstjänsttid år 1889, för då startas det på socialdemokratiska partiet. Den första partikongressen inleder man, man då. Man väljer det datum strategiskt. Ja just det, ja, just det. För att visa att vi är en annan rörelse med andra ideal. <hör> Sen är det ju en ständig kamp under åtminstone 50-60 år om hur ska man profilera sig? Är det bästa att bara göra sig av med statskyrkan? Eh, och det är ju den vanliga partilinjen egentligen. Men sen inser man efterhand att det kanske är mer strategiskt att förändra kyrkan inifrån och göra som Arthur Engberg, som är en av de här centrala gestalterna som jag tar upp i min studie, som skriver i sin bok ”Statskyrkans avskaffande” 1918. Dels så, så resonerar han då att det är klart vi måste göra oss av med statskyrkan, den ska vi inte ha. Men sen kommer han precis på slutet så han till ett annat resonemang, där han skriver att man skulle också kunna använda stadskyrkoinstitutionen till att avkristna folket. Det skriver han rakt ut. Han säger samma sak i en riksdagsdebatt samma år. Så att det är uppenbarligen genomtänkt. Och det är den linjen som man väljer i partiet i praktiken, att förändra kyrkan inifrån för att nå sina ideologiska mål. – Hur går man tillväga rent konkret då för att kunna göra det? Konkret kan man göra så att man tar av kyrkans traditionella makt och inflytande och överför det till politiska mm. beslutsförsamlingar, det vill säga riksdagen. Men, men det sker ju, du säger att, att man ska använda kyrkan, ja. då måste det ju ske någon form av avkristning eller att kyrkans män blir politiserade. Sker det i, i biskopsval, att man fick ju vara med som biskopar, eller, sker, att man påverkar prästutbildningarna? – Precis, det är det, det, det som är det viktigaste. Om man kan ta kontroll över prästutbildningarna och se till, för det fanns ju en, en gryende liberal teologi på svenska institutioner vid för, förra sekelskiftet, men det fanns ju en valmöjlighet. Skulle man gå i en konservativ, bibeltrogen linje eller skulle man gå i den radikala, radikala liberala linjen? Och då var man väldigt målmedveten om att det gäller att tillsätta professorer och rektorer och doktorer och även biskopar som går i den radikala och så liberala linjen som möjligt, för då kommer vi att vinna det här i långa loppet. Det kommer att ta flera generationer innan det rinner ner genom hela kyrkoorganisationen. Men om vi förändrar toppen och de ledande personerna, då kommer vi att genomföra den här förändringen. Men hur kunde man då från socialdemokratiet välja professorer, exempelvis? Var det via att man tillsatte för viss sorts människor bland universitetsstyrelserna ja, men, eller ja, alltså, rent, rent, rent konkret? Ja, alltså. vi, vi kan ta det konkreta exemplet ja. Torgny Segerstedt. Mm. Han är ju känd från kriget som, som en nazistkritiker och så vidare, men under sina tidigare år var han känd som den radikale liberale teologen, som inte alls omfattar en kristen grundsyn. Och, och då var Hjalmar Branting och andra socialdemokrater väldigt måna om att lobba fram honom som godtagen doktor och professor, medan till exempel Fritz Berg, som är känd i skolhistorien som liberal minister, han var väldigt kritisk och sa ”vi kan inte ha professorer och ledare på våra teologiska institutioner som inte omfattar en, en kristen traditionell bekännelse”. Men det drev Socialdemokraterna igenom för att få så många som möjligt sådana ledande. Och där börjar det här? På 20-30-talet? Nej, eller? det är tidigare. Det är ju, Segerstedt är precis i början på seklet, när ja. Socialdemokraterna är få. Men, eh, men det hur kunde man ha makten doktor. till det? För Hjalmar de Branting de, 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 hade ju inte blivit Nej, precis, utan det kommer sen under 10-talet. Ja. Socialdemokraterna kom ju först in i regeringen 1917. Mm. Och vilket departement ser man först till att ta kontroll över? Jo, eklesiastikdepartementet. Därför att då får man kontroll över kyrkan och över skolan. Och den posten hade de ju bara i tre år egentligen, men ändå hann de göra så väldigt mycket. Eller sen blev det en socialdemokratisk regering, men under den koalitionsregeringen då hade de eklesiastikdepartementet och kunde förändra väldigt mycket i skola och kyrka på den korta tiden. Och sen gäller det bara att spinna vidare i samma riktning. Mm. Jag, jag tänker ju på alltså tidigt hos Karl Marx, mm. så var ju han väldigt kritisk till religion. Jag tänker på eh, Fredrik Engers, säger att vi är ju en, som en ny religion, men vi är en förnuftig religion, så därför är vi berättigade att ha de här religiösa dragen i, i marxismen och många av, av Marx eh, inspiratörer. Feuerbach var ju en väldigt kristendomskritiker och jag tror att Bruno Bauer var väl hans handledare, var ju också skrev i den här boken om avmytteriseringen av Jesus. Så det finns väl från första början i socialismen, ett, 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 ett som huvudfienden är kristendomen. Ja. Jag tror att de här tidigare, de här unga som var vänster då, menade ju att, att ska man förändra samhället så måste man änd för, ta bort religionen, ja. för att det är det som genomsyrar, man skiftar lagar och man fattar beslut, politiska beslut. Det är ju två spår där egentligen. Ja. Det ena är ju att, att marxismen är i sin ideologiska grund antireligiös, för religionen är folkets opium. Det andra är, speciellt i Sverige, då att <hör> eftersom vi hade en så stark statskyrka, då blev det bland arbetarrörelsen en, en vanlig bild att vi har den här överklassen som förtrycker oss på olika sätt. Det är kapitalisterna, det är kungen och det är svartrockarna så på ett sätt så förstår man det, att man upplevde att det här är inte bra. Det finns ett religiöst tvång och det finns olika typer av tvång. Samtidigt fanns frikyrkorörelsen och väckelserörelsen som växte upp. Och båda de grupperna hade ju något slags gemensamt intresse av att stadskyrkans makt minskade. Så då blev det i vissa fall att väckelserörelsen och socialdemokratin slog sig ihop därför båda hade samma ja, Bryta enhetssamhället. Ja, – ja. och, och då insåg, tror jag, inte frikyrkorörelsen alltid vad man satte sig i för famn och att man inte tänkte på att de hade en större agenda, socialdemokratin, inte bara att minska statskyrkans inflytande utan att faktiskt också sekularisera hela samhället. – Just det. Men man bröt ju inte enhetssamhället, utan man tog ju över enhetssamhället. Mm. Fanns det här planen också, att, att ta kyrkans roll, så att säga, att bli den alenarådande influensen i det svenska samhället? Ja, eller, alla... eller skedde det bara längst vägen, så att säga? att man befann sig, man, man blev omvald och hårde, eh, mandatperiod efter mandatperiod och så plötsligt så satt man i den här makten och, och makten korrumperade till slut. Eller var det en plan från första början? Ja, det här är ju märkligt, för att socialdemokratin var ju en självklar oppositionell makt och röst från början under många decennier. Det var ju otänkbart i deras tanke att de skulle sitta själva med makten. Uh, 1920 så tar Socialdemokraterna ett mycket radikalt marxistiskt partiprogram som i princip går, går ut på att man ska, man ska socialisera hela samhället och ta över allting, eh, förstatliga allting på kort sikt. Och bara några veckor senare får partiet makten. Och då kunde de ju ha drivit på och försöka genomföra allt det här, inklusive avskaffa statskyrkan, beslagta alla kyrkans egendomar som stod i partiprogrammet. Men de var förståndigare än så. De gick långsammare tillväga och såg till att vi agerar långsamt och ser till att vi kanske kan vinna ett val till och ett val till och så vidare. Och sen när Per Albin får makten 32, då är ju världen i tumult om man byter regeringar hela tiden. Men de sköter det på ett skickligt sätt och det gör att de kan behålla makten nästa val och sen bilda den här maktstrukturen som sen sitter kvar i 44 år. Men hur kunde Socialdemokraterna vara så skickliga politiskt? Det var ju en arbetarrörelse. Man var ju inte van vid att sitta i maktens tamburetter. Man hade liksom en tradition. Hur fick man in människor från de Eh, så att säga, societeten, men, men eliten, som, som förstod det politiska spelet. Eller hur, hur, hur kunde man vara så skicklig att man satt i 40, var det 44 år ja, i rad? Mm. Ja, ja. Ja, en del handlar ju om tur, om man ska mm. säga det så. Att eh, regeringen höll där på 30-talet. Man tog, tog hjälp av Bondeförbundet och eh, kohandlade med dem. Det är så ordet har uppträtt. Upp, Sen kommer kriget och då blir det ju naturligt att det ledande partiet det var ju samlingsregering och de andra partierna satt tillsammans. Men eftersom det var Per Albin som var statsminister, då är det det ledande partiet som fick skörda frukterna av det. Och när andra länder bytte regeringar i andra riktningar efter kriget, då kunde Socialdemokraterna sitta kvar. Ekonomin går bättre, Sverige går snabbare än de andra länderna och då blir det ju det ledande partiet som får skörda frukterna av det. – Men Den här linjen slås ju fast av socialna, att, att Socialdemokraterna, att, att uh dominera. Man, man tar ju över mer och mer och på 70-talet så går man ju in också och börjar påverka civilsamhället. Eh, man intresserar, jag vet inte när löntagarfonderna, idén kring det intresseras. Jo, oh, det är ju man försöker driva på 70-talet. 70 men, men det funkar ju inte så bra. Nej, nej. Men, men man börjar ju införa det i alla fall. Eh, men sen har vi ju borgerliga regeringar som kommer då, från 77 till 82. Eh, Ola Ullsten, Torbjörn Fälldin. Eh, vi har 91 94 har vi ju Carl Bildt. 2006, 2014 har vi ju eh, Fredrik Reinfeldt. Bryter de det här socialdemokratiska hegemonin mm. eller fortsätter de på samma väg? Så att säga? För liksom, nu har vi haft ett halvt sekel i princip där mm. Sverige har marinerats, nästan liksom, jag kan inte säga att järntvättas- men, men, men nästan att det, liksom, det blir ett, ett socialdemokratiskt mm. paradigm. Man tänker på ett visst sätt. Mm. Det här är en otroligt intressant fråga. Den kom faktiskt upp under min disputation häromdagen och då kunde jag utveckla samma tanke som vi är inne på nu. Att det mest slående med regeringen Feldin och sen de andra då, 76 till 82, är ju att det är så väldigt lite som förändras. Man kan tycka att har man varit utanför makten i 44 år, då vill man verkligen ta ett krafttag och införa en helt nytt samhällskontrakt och in, in med sina ideologier. Men det är väldigt, väldigt lite som förändras i Sverige, därför att precis som du säger, de här strukturerna, lagstiftningarna, myndighetssverige är så starkt inbyggt i hela Sverige, i hela samhällskroppen, så att det är nästan omöjligt att förändra. Sen händer det lite mer under, under regeringen Bildt. Då börjar man förändra lite mer det här med skolan och sjukvården och sådär. Och även regeringen Reinfeldt inför ju lite större eh, försök till omtag också. Men men man märker att det är trögt just därför att man genom utredningar, genom myndighetsbeslut och tillsättningar lyckas sätta den egna ideologin så starkt. Mm. – Men, men eh, Reinfeldt var ju nästan att han skulle bli en, en bättre socialdemokrat än socialdemokratin. Alltså, det, du har ju den här trenden, Tony trend Blair, där man går mot mitten och ska liksom fånga upp den andra sidan och blir den samlande kraften från både höger och vänster. Det är inte att bryta den socialdemokratiska hegemonin. Nej, det var ju att bryta makten. Där lyckades ju mm. Reinfeldt. De, de gjorde om sig till Nya Moderaterna, som tog många av de socialdemokratiska idealen, därför att målet var att bryta själva maktinnehavet. Och det lyckades de faktiskt med. Och sen ändrade de på vissa saker med, med bidragssystem och så vidare. Vissa omtag i samhällskontraktet, men, men många saker kvarstod ju naturligtvis, därför att man också visste att vi måste anamma vissa av de ideal som är inbyggda, för annars blir vi inte omvalda. Mm. So, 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 socialdemokraterna, de går in och tar över kyrkan, som är den starkaste kanske idékraften i samhället, vid sidan av dem själva. Mm. Eh, man påverkar det politiska fältet, så att även borgerligheten går, springer i samma korridor som dem. Eh, men du nämner ju det här nu, alltså på 10-talet, 20-talet, 30-talet, så börjar man jobba med den här avkristningen, tillsätta professorer, påverka pressutbildningen påverkar tillsättningarna. Och idag, eh, 2000-talet, så är det ju väldigt mycket kritik emot ärkebiskopen, eh, inte minst ärkebiskoparna. Mm. Inte, inte ens människor som är aktiva kristna känner inte igen kyrkan, känner inte igen eh, vad de förväntar sig att en biskop ska säga. Eh, hur fortsätter den här avkristningen under, under efterkrigstiden då, kan du se? Eh? Ja, det, det första viktiga spåret som egentligen är parallellt med att man eh, tillsätter personer inom teologiska utbildningarna är ju skolan. Att, eh, det kom en, en, som det då hette, undervisningsplan 1919 eh, där man gör om grunden för undervisningen från katekesen till Jesu undervisning med fokus på Och När vi läser den undervisningsplanen då tycker vi att den är otroligt kristlig och konfessionell och så vidare. Men det var ändå ett stort steg i riktning från att ta bort fokus på, på liksom trosinnehållet till det etiska undervisningen. För det ligger ju i linje med en sekulär förståelse av religionen. Det vill säga att den ska helst vara inomvärldslig och lösningarna ska handla om, om inomvärldsliga företeelser och sådana som annars kan lösas med politiska medel. Så att det är det ena och det andra är ju naturligtvis det partipolitiska övertagandet av kyrkan som man genomförde från 30-talet och framåt. Först på lokal nivå, att de lokala församlingsvalen gjordes om så att de blev likt normala kommunpolitiska val som man inte hade och fortfarande inte har i något annat land i världen. Därefter samma sak på stiftsnivå i försiktig utsträckning och sen att man gjorde om kyrkomötet i slutet på 40-talet, så att även kyrkomötet togs över av partipolitiska krafter. – Som det är Precis. Mm. Och sen var det bara att låta den bollen rulla. För att då kommer man efter en generation, eller efter två generationer, att ha förändrat allting. Det går inte på en gång, för biskoparna och prästerna var ganska bråkiga och ville inte de här förändringarna. Men politikerna insåg att om vi kan införa partipolitiskt styre, då kommer den här processen att bara löpa igenom och vi kommer att vinna till slut. Mm. Men vad, vad, vad ser du för utveckling under efterkrigstiden? Vad, vad, vad händer då med förhållandet kyrkan, eh, socialdemokratin? Det är ju egentligen tangentens riktning, därför att det viktiga beslutet mm. var 1949 att politisera kyrkomötet. Sen märker man, ja, sen var det en stor strid om ämbetsfrågan, men det var ju bara så att, säga, att slutföra eh, att politiken skulle fatta besluten för kyrkan, och det var också det som de skedde 1957 och 1958. Efter det är det ingen större kyrkopolitisk debatt eller religionspolitisk debatt, mer än att man ska diskutera ska det vara en stadskyrka eller inte. Men annars så märker man även i den partipolitiska interna debatten att tidigare har det varit broderskapare som har uttryckt det och sagt att ja, men det kanske, man kanske skulle ha lite kristlig grundsyn ändå, det är nog nyttigt i samhället. Men sen från 60-talet, då dör den inre diskussionen. Och Det tycker jag är en, en av de intressanta slutsatserna som jag har sett när jag har studerat Socialdemokraternas interna partistyrelseprotokoll. Det finns ingen intern kristen opposition i partiet kvar längre, när man till slut har lyckats sekularisera samhället, för då är den striden avgjord. Mm. – Du nämnde i skolan här också, man, man bytte ut katekeser mot Jesu, vad, sorry, etiska undervisningar. Undervisning, Men sen tar man ju också bort mm. kristendomsämnet i, sko, i skolan. Ja. – mm. eh, Djupt impopulärt bland mm. befolkningen. Den största folkliga missnöjesyttringen någonsin startades hösten 1963 när 2 134 513 svenskar skriver under namninsamlingen som säger vi vill inte ta bort undervisningen i skolan. Det är en enorm opinionsyttring. Det är 42 procent av den röstberättigade befolkningen. Det är fler än de som röstar på Socialdemokraterna som inte vill det här. Och då har jag tittat på partistyrelseprotokollen, hur de hanterar den här frågan internt. Det tycker jag var jätteintressant att se. Och Svaret är att de gör inte ett dyft. Mm. de berör inte den insamlingen med ett ord. De begraver den i tystnad bara? Ja, mm. och det var ju nästan makabert att se, för de pratar om en massa andra så små petitessaker som kan ha religiös innebörd, någon kommer in med oss förslag om uhjälp uh och sådana här via någon biståndsorganisation. Men den här största frågan, den bara förtiger man och så går man vidare med sitt beslut och hoppas att det kommer att vinna i, i slutänden. Och det gör det ju. Mm. Om man driver igenom en fråga trots stort mål, folkligt motstånd, då har folket ibland en förmåga att, att ge med sig. Om mm. och, och vi tar idag, då. vad va har Socialdemokraterna förhållande till kyrkan idag? Ja, det är samma förhållande. Stefan Löfven blev intervjuad inför förrförra kyrkovalet mm. eh, och svarade väldigt tydligt att eh, så, kyrkan kommer att vara en intressant arena för socialdemokratin inom oöverskådlig tid framåt. Jag ser inget slut på det engagemanget. Mm. Så att finns det en arena som man kan utöva politiskt inflytande, då ska man göra det. Mm. Och kyrkan har ju inte stärkts, utan ständigt, ständigt försvagats, tappat medlemmar, färger, döper sina barn, respekten. Även fast kyrkan fortfarande har stor respekt i svenska samhället, mm. alltså svenska kyrkan, lutherska kyrkan, så är den ju i en nedförsbacke. Och, och, så... Men det gör väl inget? Jag tycker inte den som har partipolitik som främsta mål mm. Det viktiga är att vi undanröjer de eventuella auktoriteter som kan tänkas bygga på en, en icke-politisk grund. Det är därför som, som Socialdemokraterna säger ju det inför varje kyrkoval. Då kvicknar de ju till sista veckorna och engagerar sig och säger att vi finns kvar här för att vi måste förhindra om det finns något slags konservativt uttryck kvar. Så att de, de fokuserar på vissa enskilda fokusfrågor Framförallt för att förhindra att det finns någon auktoritet som kan antas bygga på Bibel eller kristen tradition. Mm. Så all form av luthersk undervisning, all form av biblisk undervisning, blir vill man få bort. Inget ja, ingenting emot inte... politiska uttalanden, kanske till och med gå går mot partiet, men det är viktigt att det är politiskt, att det nästan blir en politisk eh, rörelsen, eller med politisk prägel i alla fall på ja, rörelsen? Att, I alla fall att den är auktoritetskritisk. För ja. det är en annan viktig slutsats som jag kom fram till. Jag trodde ju när jag påbörjade det här projektet att det skulle vara en massa antikyrkliga utspel som är liksom mot religion och mot Gud och mot Bibel. Men så var det inte för de flesta. Det fanns några som var, var väldigt extrema, men, men på det stora flertalet så handlade det framförallt om att här verkar det finnas en auktoritet som vi i politiken inte kan kontrollera då måste den undanröjas. Och Det tycker jag var en intressant slutsats. Så, alltså att kyrkan är en motkraft mot socialdemokratin, en fiende egentligen, när det är i dess, dess naturliga så att säga, eh, tro. Eh, är, det så, är det så de tänker? Förklara vi, vi har den här diskussionen mm. återigen. Ska vi avknoppa kyrkan och låta den springa iväg? Mm. För att Det var ju den, den ursprungliga tanken. Eller ska vi ha kvar den för att omforma den? Och då, då säger vissa ledande aktörer att nu när vi har lyckats omforma samhället så mycket, och kyrkan är en sån viktig kraft i samhället som kan påverka samhället, vore det då god socialdemokrati att springa, låta den leva sitt eget fria liv? Retorisk fråga. Svaret är nej. Vi måste finnas med för att skydda den från sådana här till exempel inomkyrkliga väckelsrörelser som kan dra iväg i vilken riktning som helst. Och det måste vi förhindra. Men kyrkan, kyrkans stat skiljer sig vid millennieskiftet, mm. men ändå inte i och med att du har politiska partier som styr kyrkomötet. Mm. Och nu har ju... Där Socialdemokraterna är det största ja, partiet. Absolut. Mm. Nu har ju flera partier dragit sig tillbaka tycker jag är en sund utveckling, därför att då är det mer likt alla andra länder i världen. Centern har också signalerat att de vill nog dra sig tillbaka. Sverigedemokraterna skriver ju också i sina dokument att de vill ju inte vara där. De är ju bara där för att förhindra att Socialdemokraterna är där och utövar det enda politiska inflytandet. Så jag tänker att om Centern och Sverigedemokraterna på allvar skulle säga att om sossarna sticker, då sticker vi också. Då kunde man ha de här frågorna diskuterade ur bara teologiska vinklar. Mm. Men, men då måste man övertyga socialdemokratin om att de har inte där att göra och mm. det kan bli en svår utmaning. Mm. Nu har ju Socialdemokraterna lyckats att eh, delvis, det alltså stora delar, att avkristna Sverige. Och, eh, vad ser du för problem med att ett land eh, lämnar sin, sina kristna rötter och blir så sekulärt som Sverige är, inte bara liksom det politiska systemet, att inte kyrkan har makt över staten, det tror jag mm. de flesta är, är, är med på, men, men kyrkans inflytande på nationen, alltså tänkandet, moral, moraliska ska jag säga, ramverket. Vad, vad, vad ser du för problem ja. med det du, du har studerat? Nu, är jag, <clears throat> nu leder jag en kristen tankesmedja, så det är ganska uppenbart vad jag mm. tycker. Men jag har varit ganska noga i den här studien med att ha den akademiska forskningshatten på mig och säga att jag presenterar ett material och ett historiskt sammanhang för människor för att faktiskt tvinga och utmana människor att se vad är det som har hänt? Vilka personer, vilka rörelser, vilka ideal som har drivits? Så att vi inte, för vi vill gärna invaggas i en tro att ja men det har bara rullat på och allt har varit precis så som människor faktiskt har velat och Sverige är nog precis som man vill. Utan min ambition är att utmana, inte minst kyrkan då, att göra den här ärliga, jobbiga utvärderingen av vad är det som har hänt? Och ungefär som när flickan och mannen på den här bilden. Mm. Är vi riktigt nöjda med hur samhället har blivit? För vi är Sveriges, världens också mest individualistiska land. Mm. Mår människor bra av att leva så isolerade för, från varandra som man gör i det ultraprogressiva projektet som jag kallar det, när individens oberoende är, är det enda ideal som är värt att kämpa för? Mm. Många menar att det är enbart en sekulär stat som kan garantera mänskliga rättigheter, ett, ett sant demokratiskt statsskick och vara garanten för individualism och, och, och människors fria val. Va, va, vad tänker du om det? – Alltså sekulär stat, innebär, sekularism är ju inte en neutral företeelse. Det har Europadomstolen slagit fast också. Sekularism är också en egen ideologi som har egna intressen, det vill säga att odla sekulära ideal. Jag tycker det är bättre att ha en neutral stat, där staten ställer sig neutral till olika trosåskådningar. Så, så du menar att sekularism är egentligen alltid religion då? Eller? Vad ja, menar du? i praktiken så är det så man förstår det i, i den akademiska världen. Sekularism är ju ambitionen att minska religionens inflytande i, i samhället och det är inte en neutral utgångspunkt. Nu har ju Sverige lockats in i den bilden, så att säga, därför att vi har fostrats under så många generationer av sekularistiskt tänkande. Så vi tror att en svensk gudlöshet är en självklart neutral utgångspunkt, men så är det ju inte alls. Det finns en massa människor som tycker att man vill ha en religiös grund för sitt liv, och man tror också att den är den bästa att bygga ett hållbart samhälle på. Mm. När du säger neutral, då menar du det mer att alla får själva välja vad de vill tro på? Ja. Och vi har ju religionsfrihet ja, i Sverige, så, så, så vad, vad menar du egentligen? Vi har Jag ju redan religionsfrihet. Man, att man ska, ska välja. inte aktivt gynna en viss ideologi. Mm. Eh, och vi, vi tycker att vi är väldigt öppna i Sverige och sakliga och, och i public service-tv ska man inte förespråka det ena och det andra partiet. Men man tänker inte på att just den här sekulära individualismen, den, den autonoma världsbilden, har blivit så starkt indrängt i hela det svenska tänkandet, så att den utgör någon slags norm för hur man presenterar saker i det offentliga Sverige. Och det är inte neutralt, utan religiösa utgångspunkter måste anses lika giltiga i ett öppet samhälle som sekulära. Och så är det inte riktigt i Sverige. Jag tror ingen svensk upplever det så riktigt. – Så, så att sekularismen blir att ju mer frihet människor ska få, ju större emancipering så är det religionen som står emot den här friheten. Det är det som är sekularismen. Ja, för det är den tanken vi har invaggats i så starkt. Och det genom att, kommer från socialdemokratin? Ja, i första hand gör det ju det. Ja. Sen kan man säga att mycket av den här rörelsen drivs ju också av radikala sidor av liberalismen. Så att den här kombinationen av radikal socialism och radikal liberalism. Vänsterliberalismen som man talar om? Ja, så skulle man kunna kalla det. Den har blivit så stark i Sverige och det är kanske också det som har gjort att den har fått sådant genomslag. För då har både de som beskriver sig som socialister och de som beskriver sig som liberaler kunnat enas i att ja, vi hävdar att individens oberoende är det högsta goda och att auktoriteter i form av traditioner och, och, och sånt som vi inte tycker om, det är det som är den stora fienden. Och det ser vi ju lika starkt idag, om inte starkare. Så liberaler och socialister står emot varandra i många, kanske ekonomiska Precis. frågor. Men när det kommer till värderingsfrågor, då har de en gemensam nämnare som driver på ganska starkt. Absolut, och det ja. ser vi ända sedan tidigt, tidigt 1900-tal. Då såg man ju liberalismen och socialismen som den politiska vänstern. Man hade informella sällskap där ledande liberaler och ledande socialdemokrater enades för att förändra samhället precis som det sker egentligen in till våra dagar. Mm. Om man tänker de här stora ideologierna så är det ju socialismen, det är liberalismen och konservatismen. Mm. Eh, uppfattar du att det finns någon riktigt stark konservatism i Sverige? Utan En del av de som säger sig vara konservativa kan man nog uppfatta egentligen att de är egentligen liberala, Men lite, lite liksom lutning mot det konservativa. Det. Men rent konservativa har vi egentligen väldigt lite av i den offentliga debatten. Ja. Därför att vi är så starkt in, alla vi som har gått i svensk skola sedan 1960-talet, vi har ju blivit uppfostrade i samma grundsyn. Och det är klart att då färgar det hur vi förhåller oss till allting, vare sig vi vill det eller inte. Eh, så, så att det, men vi ser ju att det finns en, en motrörelse mot den här, eh, om vi använder ordet, vänsterliberala rörelsen. Och den kan bli populistisk och den kan bli destruktiv, men den kan ju också bli välmotiverad och sunt problematiserande. En del kanske skulle kalla en konservativ, man skulle också kunna ha en levande och stark kristdemokrati eller någon annan rörelse som problematiserar på ett, på ett sunt sätt och ger en annan samhällsvision som inte är utopisk, utan säger att tillvaron är som den är, människan är som den är och vi måste ta hänsyn till det när vi lägger ut våra samhällspolitiska linjer framåt. Mm. En annan person som du nu nämner, när vi talar om skolan, så är ju Stellan Arvidsson. Mm där man tidigare formades av kyrkan varje söndag, man läste katekesen hemma. Det byttes ju ut under 1900-talet till skolan, där barnen spenderar större delen av sin tid under en vecka, fem dagar i veckan, större del av dagen. Sex dagar i veckan. Nej. Sex dagar i veckan börjar. nu är det ju fem. Det här är ju en utmärkt plats att forma ett folk om man vill forma dem ideologiskt. Citerar du Olof Palme nästan ordagrant? Ja, okay, det, det är så han säger. Mm. Mm. Att Skolan är den bästa platsen vi har för att omforma kommande generationer och samhället. Och blir det det? Blir det Blir skolan som Socialdemokraterna använder för att skapa den nya svenska människan? Eh, Stellan Andersson som var, var ordförande i eh, DDR-vänskapsförbundet DDR kommer ju att också prägla den nya svenska skolan väldigt mycket. Så det korta svaret på din fråga är ja. Mm. Skolan är en jätteviktig huvudarena. Och det inser man direkt efter kriget när man sätter in skolkommissionen 1946 och säger att nu måste vi införa den nya skolan. Men då fanns det så pass starkt folkligt motstånd och så starkt motstånd från de andra partierna och även inom socialdemokratin, bland de som ville lyssna på vad folk faktiskt tyckte, som höll tillbaka den här riktningen. Men Stellan Arvidsson är en person som hans inflytande kan inte överskattas. Han har haft ett helt enormt inflytande på svensk skolpolitik och även i viss mån på kyrka och så vidare. Men, men hans oerhört målmedvetna strävan att få bort alla typer av kristna inslag, men också alla typer av traditionellt pedagogiska inslag där, där läraren betraktas som en auktoritet, fick ett sådant enormt inflytande i hur skolan förändrades under 50-talet och 60-talet. Han påverkar skolan 50-60-talet, eller 70-talet, för Lgr 62-69 är ju verkligen en eh... En vattendelare, alltså det kommer till nytt från ja, dem. Ja, väldigt nytt, Framförallt läroplanen. i 69. Ja. För Lgr 62, läroplanen som införde den nya grundskolan, den blev en slags kompromiss som alla partier kunde vara halvmissnöjda med. Men det var en kursändring som började där? Ja, ja i, i, som fortsätter samma mm. process som Stellan Arvidsson har kört under hela 50-talet. Men bara någon vecka efter att man har infört Lgr 62, då tillsätter man nästa utredning om att nu ska vi ta nästa steg. Det här är bara ett golv som vi tar språnget till den riktiga samhällsomvandlingen, som är Lgr69, som är otroligt eh, radikal i sina formuleringar om, om läraren, lärarens rollens avskaffande, i princip. Den som läser den idag, man tror knappt att det är sant. Man är någon slags eh, ja, utopi med starkt socialistiska och starkt liberala drag samtidigt. – Jag är lite nyfiken här. Då. Eh... Bedömer du att Stellan Arvidsson, då, som ser är som den främsta staten att ta efter, han tar ju ner lärare på studiebesök nere i Östtyskland. Har han är med och formar den svenska skolan efter östtysk modell? Så att vi blev påverkade Sverige av en mer östtysk modell. av ja det är jag, det är jag, eller... nej. Jag skulle säga att, han, så, för, för han, att kunde, liksom... Det kunde inte ha varit så att i DDR var ni inte lärarna auktoritet. Det var det, Tvärtom, precis, det där var väldigt precis. stor auktoritet. Ja. De är ju lika Sveriges och DDRs läroplaner på vissa sätt i synen på, på liksom progressivism och antireligiösa och andra traditionella auktoriteter. Men det är ju samtidigt en totalitär stat som är ja. mycket strängare på precis. många sätt. Men... men så att de där växer ju fram parallellt med varandra. För vi har ju också liksom en, en, en återkomst av Rousseau på 70-talet och den fria uppfostran och, och, och barnets autonomi. Så att löper det här parallellt av en blandning ja, ja. mellan östtyska, mer indoktrinerande och samtidigt som det här antiauktoritära som vi ser då i, i mer av Rousseaus tankar? Ja, – Jag eller? skulle jag säga att det är parallella spår, men ja. som bygger på samma filosofiska grund. Och där ser man just det här, att det finns likheter i radikal socialism, så som man rev den i DDR, och radikal liberalism, så som många av de här idéerna skulle beskrivas som. Och då är det ju tre gestalter som alla är mycket starkt hängivna sin sak, och också mycket skickliga i sitt politiska värv. Det är Stellan Arvidsson, det är Alva Myrdal, som har varit utomlands och varit diplomat i ganska många år vid den här tiden, men sen kommer tillbaka i mitten på 60-talet och kan börja driva igenom sina politiska och visionära idéer samtidigt. Och så har vi Olof Palme. Så att de är tre röster som delar ganska nära samma radikala politiska liksom vision. Och alla de tre tillsammans, de medverkar till att Sverige tar de här sprången som andra länder gör lite grann under samma tid. Men i andra länder så är ju regeringar ofta ser att Aj, men det är en radikal rörelse på gång här i landet, vi måste nog vara lite eftertänksamma och hålla tillbaka dem. Men i Sverige hade vi tre väldigt starka röster som är med och driver den rörelsen framåt istället. Och därför blir Sverige mer extremt än andra länder. – Just det. Så man kan säga, om vi ska sammanfatta det vi pratat om sista stunden, att man, man bryter kyrkans makt över svenska folket och så inför man sin sitt egen influens via skolan för att skapa en ny svensk, man skapar ett nytt maktcentrum som man påverkar. Och dessutom har man då 68-rörelsen där, där man talar om den långa marsch där, där många av från 68 rörelser går in dels i journalisthögskolan men också lärarhögskolan. Lärarhögskolan är en jätteviktig del för att förändra samhället på sikt. Därför att om lärarna inte bryr sig om läroplanen utan gör som de alltid har gjort, mm. då, då får man inte så stor förändring utan då tillsätter man en utredning om att förändra lärarhögskolan. Vem skriver huvudavsnittet i den utredningen, tros? Ja, det gör ju Stellan Arvidsson naturligtvis. Och hans älskarinna Britta Stenholm, som också är engagerad i Sverige tdr förbundet de två, de liksom växlar positioner, men är hela tiden i ledningen för den här omgörningen av Sverige. Så att Britta Stenholm är ytterligare en sån här central gestalt som aldrig har något högt politiskt uppdrag, men är mycket inflytelserik. Mm. Är det här de slutsatser du kommer fram i, i, i din doktorsavhandling? Eller är det flera ja, det är en del av det, så att spår som du, utöver det vi har pratat om nu? Det är ju det, det empiriska materialet. Så att säga. Det här Jag är primära det primära då, eller? Ja, alltså vilka argument för man fram? Finns det en medveten strävan i utredningar, i lagstiftningar, i partiprogram som vill driva Sverige i den här riktningen? Och det är det. Det finns de som är försiktiga och vill hålla tillbaka. Tage Erlander är en sån person. Men eftersom de här radikala är så starka och driver sin linje så målmedvetet, då är det de som vinner i längden. – Så man kan säga att Socialdemokratiska partiet, då, där har du då de här mer moderata, mer gråsossarna som Tage Lander. Men du, runt om honom har du väldigt radikala personer som då driver Sverige i en väldigt radikal riktning. Mm. – och, och Tages långsiktiga inflytande kanske handlar just om det, att han ger dem utrymme. Han tycker i sin dagbok att Alva Myrdal är jobbig, men han ger henne mandat. Och, och han förstår att Olof Palme, jag vet inte riktigt vad jag har honom moraliskt, skriver han i sin dagbok, men jag ger honom enda inflytande, för jag ser att han är duktig. Han är mycket skicklig. Och även Stellan Arvidsson tycker att han är jättejobbig. Han är ursinnig på honom i sin dagbok, därför att han parallellt driver den so sovjetiska artiströrelsen samtidigt som han är ledande skolförändrare. Men de är gamla skolkamrater från Lund. Så att Tage ger honom det mandatet. – Lyftar lite gamla. fram andra då. – Ja, det är en jättebra fråga, som man kan ställa i vår tid också. Vilka är det som hamnar på ledande positioner? Så, – så Det är här det sker, den här skarven, 60-70-talet, som Sverige egentligen radikaliseras ja, väldigt mycket. Just det. På grund av de här uh, människorna. Ja, och, också och på sen. UD har du då de här Pierre Schori och eh, Sten Andersson. Ja, – Så att radikalismen, liksom den exploderar ju efter valet 68 när Socialdemokraterna får egen majoritet i andra kammaren, gör ett succéval och, och den här bokstavsvänstern kollapsar. Mm. Och då kommer de mest radikala rösterna och bara går, tar över även i familjepolitiken som är det sista stråket som man använder för att omvandla. Mm. Men, men svensken har ju varit ett, ett väldigt konservativt folk egentligen. Vi har ju inte haft så många liksom så här progressiva rörelser på det sättet som man kanske har haft i Frankrike. inte Men är folket med på det här eller är det ett sånt här top-down-projekt som så mycket annat som sker i Sverige ända in i vår tid av det här som sker i konstens anda? där folk egentligen inte är med på saker, men de tvingas med och de, de, man, man trycker på, man på ett sätt nästan manipulerar människor in i en situation som man egentligen inte vill. Eller, hur var det här sekulariseringen? Hade man best, det här stödet? Ja, hur man bäst beskriver det, det är ju ett slags dans mellan politiskt ledarskap och befolkning, därför att det politiska ledarskapet måste ju väljas om. Och då måste man ju profilera sig på det sättet så att man får folket med på tåget. Jag kan ge ett exempel från valrörelsen 1976 när Socialdemokraterna ju faktiskt förlorar makten. Och när Olof Palme talar i mer radikala sammanhang i Sverige och utomlands, då talar han ju vitt och brett om de här stora visionerna om hur vi ska kullkasta det gamla sättet att tänka och införa det nya samhället. Men när han talar till folket i valdebatter och i böcker och så vidare, då framträder han sig mycket mer traditionellt. Och det, det uppfattar jag som en, en återkommande strategi från partiet. Man är mycket mer försiktig och på ett sätt mer konservativ i sina uttryckssätt när man tilltalar Fakt, folket. Man Därför att man måste bli omvald. Mm. Mm. Och när man väl blir det, då kan man släppa fram de radikala krafterna. Eh, men inte för radikala. Eh, så att det där är en väldig balans. Men, men det är väldigt tydligt i slutet av 60-talet och början av 70-talet att det är de mest radikala som man faktiskt släpper fram. Och om det bidrog till att man förlorade valet 76, det, det kanske är en förklaring mm, mm. Men det är bara taktiskt beteende helt enkelt? – Så, man, man Så kan man uttrycka det. Nu, nu är jag försiktig här, ja. nu är jag lite mer diplomatisk. Men eh, det finns ju ett intresse av att vinna val. Mm. Och sen är jag inte säker på att politiker alltid inser fullt ut vilka ideologiska medel man man driver och vilka som är de utopiska målen som man faktiskt är på väg mot. Utan man kanske tänker sig att man, man vill bara värna demokrati och människovärde och sådana goda värden som, som vi alla är överens om och kanske inte in, inser att det är, en, det är en mycket radikal utopi som är på väg att bygga här och är det riktigt bra för samhället. Mm. – eh, Du skriver ju här i, i, i din doktorsavhandling om sekularisering och individualismen. Eh, Många menar ju att det här liksom går hand i hand, liksom det, det är som två sidor av samma mynt. Eller, men om vi tittar på Sovjetunionen till exempel, så var ju det sekulärt, men det var väldigt kollektivistiskt. Medan USA har varit traditionellt individualistiskt och väldigt religiöst. Hur kommer det sig att Sverige fick den här mixen av sekularisering och individualism? Det jag fokuserar på det, det i, i min akademiska studie är autonomin. Som, som begrepp. Alltså finns det en strävan att utöka autonomin, individens oberoende, och verkar det i så fall för både sekularisering och individualism? Och Min slutsats är att ja, om man har en medveten autonom strävan som riktar sig med kritik både mot gemenskap i form av familjen till exempel, auktoriteter av olika slag, och det heliga, Gud, kyrka, tradi kristen tradition och så vidare, då kommer ett samhälle och en kultur att gå i en riktning som både är sekularistisk och individualistisk. Och Jag tror att det är den kombinationen som har gjort Sverige så speciellt och liksom gett Sverige en så stark profil av de här båda värdena samtidigt. – Jag tänker på 50-talet, 60-talet. Då, då har vi liksom en väldigt stark så att säga, filosof i Frankrike, Jean-Paul Sartre, som, är då, som, som talar om en sekulär existentialism. Och den är ju både sekulär och den är väldigt individualistisk. Vad påverkar det här på något sätt Sverige? För att när den här liksom skarven kommer så sker det ju samtidigt ja. i den akademiska, filosofiska världen, Bra där fär, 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 Sverige har på formas. Ja. Jag fick faktiskt just en fråga på mm. min disputation från golvet, från någon forskare i ett annat land som var med på distans. Och så är Det ju. Det är flera filosofiska trådar som liksom vävs samman här, på ett väldigt fascinerande sätt där de värden som egentligen är motstående hamnar ihop. Till exempel individualism och kollektivism som du säger. De är helt motstående. Men samtidigt skulle en medveten ideolog och politiker kunna försöka driva båda idealen samtidigt. Och det är precis det som händer i Sverige. Olof Palme ställer den retoriska frågan. Frågan är inte om vi ska ha kollektivism eller inte. för Det är självklart att vi ska ha. Utan vilken slags kollektivism vi ska ha och då menar han att vi ska ha en individualistisk kollektivism, där individen skyddar sin frihet och sitt oberoende genom att koppla upp sig mot kollektivet och koppla loss sig från alla de här andra instanserna i form av civilt samhälle, familjer. kyrka, tradition, familj och så vidare. Ja. Så det är en medveten politisk ideologisk strävan som har utmynnat i den här svenska statsindividualismen. Så individualismen blir som ett lösningsmedel som löser upp banden till familjen, kyrkan, traditionen, och gör människor då mer autonoma, men också mer beroende, för samtidigt så, så, så ökar ju också bi bidragen både till individen och till civilsamhället, föreningslivet, så att alla blir liksom beroende av staten. – det, det... Ja, det är det som är uttrycket för ja. den svenska statsindividualismen, för individer kan ju inte leva helt isolerade från allting, då får vi anarki i samhället. Så att om man frikopplar individen från familj, kyrka, andra typer av civilsamhälle, då är det mest framgångsrika sätt att koppla upp den mot staten och mot statens förväntningar och krav. Då. Så det blir ett samspel helt enkelt, en dans som individen är fångad i vare sig hon vill det eller inte. Och om vi då vill backa bandet, vad ska vi göra då? Ja, man kan ju titta på andra länder. Eller andra backa länder. kanske man inte ja, göra, men man kan man gå inte. framåt men ja. plocka upp någonting ja. som man tyckte att det här var bra. Ja, jag låter den här boken avslutas av Carolas sång Se det omkring. Var det det här vi drömde? Och så fortsätter hon med att säga Jag hade en dröm. Jag vill så gärna ha en tro på framtiden och på gemenskapen. Jag tror att gemenskapen är någonting av det viktigaste som nutidssvensken känner kanske har gått förlorat i det här autonoma projektet när vi har kopplat loss individen från allting. – Vi är världens ensammaste land också. – Ja, av vissa studier, mm. och på ett plan och på ett plan inte. Men vi är, vi är definitivt väldigt isolerade och atomistiska. Stockholm har antal andel ensamhushåll i världen och så vidare. Frågan är om människan mår i längden riktigt bra av att leva så isolerad. och Det, det tyder ju forskningen på att vi inte gör. och Det tyder ju faktiskt så som vi bara spontant upplever livet, att människan mår inte väl av att vara ensam. Mm. Jag blir lite nyfiken och tänker jag, att är vägen tillbaka att vi på något sätt stärker familjen, vi stärker civilsamhället, de här gemenskaperna som vi själva frivilligt väljer, att där finns kraften. För så länge alla de här andra, vad ska jag säga, kollektiven som vi själva väljer är svaga så kommer vi fortsätta att förbli under väldigt mycket inflytande av staten, statsindividualismen, att att liksom, det inte är en politiska förändringar som ska förändra, utan det är vi, vad vi gör i vår vardag och vilka vi väljer att ha en stark gemenskap Det blir den största motkraften. Mm. – För att det autonoma projektet säger ju att gemenskaper och eh, auktoriteter och det heliga är alltid destruktivt. Vi måste alltid motverka det. Och det är klart att vi vet att det kan finnas familjer som inte är bra, och att det finns religiösa sammanhang som inte är bra. Men det kan ju också finnas någonting som är väldigt bra för människan och för samhället. Att ha väl fungerande familjer med ömsesidighet och ansvarstagande, goda auktoriteter som bygger på det som erfarenhet och vetenskaplig evidens och så vidare. Och, och som kan faktiskt hjälpa människor att leva liv som de mår bra av och en, en god förvaltande av det som kommer ur det heliga. Det kanske är så att människan mår bra av det. Mm. – Jag tycker också så här, eh, per, att om, om man nu motverkar en traditionell religion, som då varit kristendomen i Sverige, så kan ju jag tycka att man ersätter det med nya icke-gudomliga religioner, i alla fall beteendet. Eh, alltså, man kan se nu i Sverige, så att man, liksom, man, man byter ut det här då. Man har en ny metafysik, alltså, exempelvis hela den här transrörelsen, att jag är född i fel kropp. Alltså nu finns det manliga och kvinnliga själar i som hamnar fel kroppar. Alltså, det känns som ett väldigt metafysiskt resonemang. Ja, det är den yttersta konsekvensen av den autonoma rörelsen, där vi ska göra oss fria från all typ av bindning, mm. där till och med den egna kroppen är någonting som människan kan göra sig fri ifrån, byta ut den egna kroppen. Mm. Så att Människan är en slags fri flytande själ som bara flyter omkring och söker kontakt kanske. Mm. Och så tänker jag också att vi har liksom, vi har nya hädelselagar. Alltså, förr fick man inte häda Jesus eller Gud. Eh, muslimer reagerar väldigt starkt om man hädar Mohammed men vi har liksom de, ny, de nya skyddsgrupperna i minoriteterna. Man, säger man vissa ord, om man säger en ordet alltså det är, det är som en hä, samma reaktion som en hädelse. Mm. Och jag menar inte att man ska göra det. Jag tycker inte heller att man ska hålla på och ja, säga någonting dumt om muslim, eh, Mohammed heller, därför att mm. liksom, det handlar om hyfs. Och, och ta hand om sina relationer och respektera människor. Och, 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 men, men man upplever samma reaktion av att du, ska, du hädar om du talar emot en minoritet. Att det är som nya liksom, hädelselagar nästan. Och Det är också en konsekvens av när en rörelse blir utopisk. Ja. När man säger vi strävar mot det här fantastiska målet långt mm. fram. Och Om det nu blir stökigt och bråkigt i, under tiden, så håll inte på att problematisera det och, och lyfta på stenar och sådär. utan då, då måste man förtrycka kritik mot en utopisk rörelse. Och frågan är om en sån rörelse är riktigt sund då. Mm. Just det. Eh, sista frågan här, eh, Per, bara. Nu har vi ju tidigavtalet. Mm. Tycker du att Tidöavtalet är det här paradigmskiftet som Ulf Kristersson talar om, eller är det en fortsättning på hela det här hundraåriga socialdemokratiska projektet, eller är det, liksom, är det en liten kursändring? Det är en jättestark kursändring historiskt. Det, det finns inget politiskt dokument som jag har sett på obegripligt lång tid som är så tydligt för en, ett annat perspektiv. Om man tar auktoritet som värde så är det ju jättetydligt auktoritetsbaserat. Det är inte auktoritärt, därför att det beskriver att allting måste stå under internationell rätt och så vidare, anpassa sig till, till lagkrav. Men det är väldigt tydligt att det, det går i en annan riktning. Men frågan är ju, går det att genomföra? Eller är de här strukturerna så inbyggda? Men det är en stark reaktion och det ska bli oerhört intressant att se om regeringen kommer att kunna genomföra det, om myndighets-Sverige kommer att kunna genomföra det eller om man kommer att sätta sig på tvären, och man kommer att kunna ta hänsyn till dem, de hänsyn som man behöver för att bygga ett, ett gott samhälle. Mm. Vad tror du hindren kommer komma? Är det domstolarna eller obstruktion på myndighetsnivå? Jo, eller jo, är, det, det här är, är det frågor? media som kommer att skapa...? skapa det kommer att vara jättekritiska. Ja, det vi det, det, vi, det har, vet ja. vi ju redan. Ja, ja. Mm. Men det är klart, det finns viktiga frågor som behöver ställas mm. om olika förslag, är de i överensstämmelse med internationell rätt och svensk grundlag, och då kan de inte genomföras. Det är inga konstiga med det, men den stora frågan är ju, kan man tänka på ett annat sätt än att individens oberoende bara är det mål som vi måste jaga hela tiden oavbrutet? Eller finns det ett behov av att lyfta fram auktoriteter, till exempel i skolan, som man gör så tydligt i avtalet. Och Det är ju alla de här partierna överens om. Liberalerna drar ju visserligen i en annan riktning i vissa frågor, men här är ju alla de här fyra partierna mm. helt överens om att skolan behöver vara en institution där lärarens auktoritet tas tillbaka, därför att läraren är den som är bäst lämpad att hjälpa eleverna framåt och att mogna till ansvarstagande och kunniga människor. Men är det här nu... En, en kursändring också, där man märks att Socialdemokraterna inte kritiserade, utan även de kommer ta till sig det här och inte fortsätta i samma riktning som de själva har byggt i hundra ja. år, eller? – Ja, det är en jätteintressant omvärdering inom socialdemokratin, för som du säger, de ger ju ingen egentligen konstruktiv kritik på själva omtaget, utan de kanske rent av är ganska tacksamma att någon annan tar ansvaret att sopa ihop de här högarna som folk faktiskt har reagerat mot i, i valet. De såg att det här är inte hållbart. Nej, att det här sociala kontraktet som vi har byggt i Sverige, att det fungerar inte. Det är det väljarna har reagerat så starkt mot i val, valet. En sista fråga här bara. Du, du nämner att vi har olika internationella lagar och konventioner och överenskommelser och så vidare. Sverige brukar alltid vilja vara bäst i klass, att mm. följa olika överenskommelser. Frankrike är ju ganska flexibla att bryta dem när det passar dem själva. Måste vi följa alla de här reglerna? Låt oss säga nu asylrätten till exempel. Mm. Japan följer inte den. Sydkorea följer inte den. En stor fråga som vi skulle kunna ta i anslutning till det är ju, ska Sverige se sig som landet lagom, landet självklart som alla andra länder ska anpassa sig till moraliskt? Och så är ju inte fallet. Det är det som jag vill påminna om när jag ger den här värderingskartan som inledning till min studie och säga att Sverige är ett mycket extremt land värderingsmässigt som är längst ut i den internationella periferin. Då kanske det är så att Sverige behöver ta och tänka på några av de värderingar som är viktiga i andra länder som är andra än de som har drivits av det svenska sekulära individualistiska projektet. Så att vi står i en period av utvärdering, den pågår just nu i politiken och jag ser fram emot att den ska ske även i andra delar, i kyrkan, i civilsamhället och så vidare. Mm. Och sen har vi, det var en undersökning här kring, kring tro, kring ungdomar. Där tror jag att för 14 procent av de etniska svenskarna ansåg att religion var viktigt för dem. Medan bland de som hade invandrarföräldrar så tror jag var upp över 70%, eller om det var exakt 70%, procent så var religion viktigt för dem. Och jag tror att det är inte bara muslimer. – Det är det vill säga ganska att det var bara stor muslimer, del muslimer. Men, men, det är, men det visar på olika synsätt, att ja. Sverige inte är den självklara normen för hur man ska se på saker och att gudlösheten är den självklara inställningen till verkligheten. – Men jag tänker också på så här att, att du har en demografisk förändring att du har en stor andel bland dem som är under 15 år, är ju utlandsfödda eller har utlandsfödda föräldrar. Så att rent demografiskt så kommer ju religionens och trons betydelse växa i Sverige. Mm. Det är två parallella spår som pågår samtidigt. Det ena är att sekularismen fortsätter ohejdat och vill liksom ha fortsatt inflytande. Samtidigt ser vi en motrörelse som består dels i att religionen vill ta större utrymme, men också att traditionella och mer konservativa värderingar tar plats i samhället. Så att Vilken av de rörelserna som kommer att ta störst plats i framtiden, det, det avgörs ju av oss vanliga mm. människor. Mm. Och skolvalet verkar ju visa att det är konservativa är på väg tillbaka och efterfrågas. Det är väldigt tydligt bland mm. Tack så jättemycket Per Evert. Tack för att, Tack att du hjälper stolen. till som programledare också. Ja, det är ett värdefullt samtal i ja. det här formatet. Att man får tala om aktuella och viktiga saker och få tala till punkt. Precis. Bra gjort Marco. Och du ska ju på temat socialdemokrati så ska vi sända ett program med dig och Bo Teutenberg om socialdemokratisk utrikespolitik som också kommer komma snart. Och din bok finns att beställa på nätet för den som är intresserad. Tack så jättemycket. Tack. Och tack du som har lyssnat och välkommen tillbaks nästa vecka. Och dela gärna med det här på sociala medier också så att det här sprids till fler människor så att de får höra de viktiga analyserna av varför Sverige blev som Sverige blev. Tack så mycket.